media. Solna Chiefs mot Täby Flyers. Andra försök och 10 för Solna Chiefs. No good. Tredje och 10, Solna Chiefs. Oj. Flyers första försök. Så Willy lyckades springa 20 yard på första försöket, så att det är 3 nya för Flyers första försök. Andra försöket och 12 yards. Flyers 3:20. Så fortfarande 0-0 blir Solnas andra försök att ta sig framåt här, så att de är första försöket och 10. Andra försöket och 8 för Solna. Och fumble! Täby tog hand om den där fumblen och har nu möjlighet att göra en touchdown från 6-yard-linjen. Nytt försök. En flagga på spelet. Första och 6. Touchdown, Täby! Täby försöker för extra poängen. Nej, misslyckades. 6-0 till Täby. Nu är bollen Solnas som startar vid 10-yards-linjen. Då är det Solnas tur. Det står 6-6. Solnas tur att försöka för en extra poäng. Bra stoppat! 6 lika. Täby har bollen. Jesus. Interception Solna.
Ja. Nu är de bara sex. Ja, de är sex på plan. Hallå? Brinken är bara sex. Andra försöket och 10 Solna. Oj, ta detta! Incomplete. Tredje försök. Nähä, andra försöket och... Det kan inte stämma. Det kan inte spela. Det kan inte stämma. Chiefs prövar sitt fjärde försök och 10. Incomplete. Andra halvlek. Täby Solna. Täby levde med 14-6 och börjar med boll. Täby vann 5 yards på förra spelet. Det andra och 5. Ja, videobevis! Bra! Willy sprang för en touchdown. 26. Så han var ute? Ja, så att han var ute in. Nej, synd. 26 till Täby, Solnas första försök. Gå upp igen! Gå Robin, få kom igen! Nu var han ute. Ja. Kom igen, Freja! Solna, tredje och 2, eller 1 yard. Bra Robin! Bra Robin! Solna vann en del yard på förra försöket, nu har de första och goal. Så, Solna har andra försök och 2. Det kommer nog tyvärr bli en touchdown. Bra! Så, efter en timeout. Solna har tredje försöket och 10 yards att gå. Bra! Vart är vi? Så, sista försöket för Solna. Har 6 yards att gå till mållinjen. Ja, oh, bra! Holy shit! Ja. Gå, Joel! Hela vägen! Det känns som vinter på väl. 26-6. Täby har chans på extra poäng. Incomplete. Solna har bollen. Incomplete. Andra och 10 för Solna.